lågkolhydratdiet. Studien från Östergötland är ganska liten och resultaten är ännu inte publicerade i någon vetenskaplig tidskrift. Men de är intressanta. Det vi har sett mest är att insulindoserna kunde minskas mycket mer i lågkolhydratgruppen än i den traditionella kostgruppen. Nej, men jag hoppas ju på att ett kostombyte för mig ska betyda att jag slipper mina mediciner. Och min största fasa är om jag ska få börja ta insulinsprutor. Det vill jag absolut inte. Så därför så är det här mitt sista hopp. Jag har provat ganska mycket då. Hur mycket grädde ska jag ha då? 4 deciliter. Så lägger man det här i botten. Jag har blivit rekommenderad den här kosten för flera år sedan, men jag har varit tveksam. Men slammar verkligen inte kärlen igen trots allt med det här feta. Och vad vet vi idag? Den här kosten är inte så gammal. Ja, de flesta läkare och dietister menar att Lisa verkligen har fog för sin oro. En av dem som har gått ut och varnat för kost med mycket fett i är Maj-Lis Selenius på Karolinska i Stockholm. Det som jag inte gillar och det som oroar mig, det är när man byter ut kolhydrater mot animaliska fetter igen. Det är som att backa tillbaka till 60-talet. Jag ser och många ser en del konsekvenser. Långt med mig och utformat kostråd för diabetiker på Europanivå. Du får inte äta egentligen några stärkelserikande livsmedel. Och du ska äta minst 50% fett, vilket är mycket extrem kost. Och du dessutom inte bryr dig om kvaliteten på fett, utan snarare uppmuntrar mättade fetter. Då finns det alltså risk för komplikationer på sikt. Blodfettet, kolesterol, kan fastna på insidan av blodkärl. Och i längden kan det leda till blodproppar som stoppar det livsviktiga blodflödet. När Lars Sjöberg åt lågkolhydratskost gick han på en rutinundersökning inom vården. Ja, för det första så la jag om till det för att jag skulle se om jag gick ner i vikt. Därför att jag ville gå ner åtminstone 10 kilo i vikt och jag gick ner 6 på raken. Och sen fick jag veta att jag hade extremt höga blodfettsvärden och då blev jag lite rädd. Lars fick verkligen höga blodfetter. Det läkarna varnar för. Han återgick till sina gamla matvanor. Sanningen att säga så saknade jag bröd och pasta lite grann. Så, där, så att jag, det var skönt att återgå till medelhavskost som man kallar det. Vi vet att höjda blodfetter, höjt LDL-kolesterol är den största riskfaktorn för död. Och hjärt-kärlsjukdom hos diabetiker som har en kraftig överrisk för detta. Personer som jobbar på akutmottagningar säger att de senaste åren har man fått in mycket mer personer med höga extrema, alltså inte höga utan extrema blodfettsvärden, till exempel i samband med hjärtinfarkter och stroke och sånt. Och det är klart att det är det vi är oroliga för. Läkare och dietister varnar för den feta maten. Typ 2-diabetikerna i Karlstad hoppas att den ska hjälpa dem att bli av med sina mediciner. Mitt blodsocker ligger väldigt högt. Jag har en morbror som får beröm om han ligger under 7. Jag sa det, jag får beröm om jag ligger under 17. Efter allt jag nu har hört kan jag inte hålla mig. En timme efter måltiden ber jag alla mäta sitt blodsocker. Vi kan ta allihop. Jag är så jätteförvånad. 5,8. Va? Jag fick väldigt bra värden på mitt blodsocker. Det var väl hälften av vad det brukar vara. 6,2. 6,1. Och det var ju helt fantastiskt. För jag brukar efter en middag ligga på kanske 11-12. Jag tror det. Ja, rena av chocken. Jag hade bara 6,8. Det var... Det är jag inte van vid, kan vi säga, för det var jättelänge sedan jag hade det där efter mat. 4,6. Nej. Alltså det, man blir så bra. Titta en gång till.
Jag blev faktiskt så positivt överraskad att mitt blodsocker var så lågt som 4,6. Alltså det kunde jag inte faktiskt tänka mig. Då funkade det, då känner jag att jag har fått ett första bevis på att det här är bra för min kropp. Hur känns det nu då? Alltså jag säger, känns ni taggade liksom? Ja, det känns jättebra. Ja. Vi är lyckligt lottade. Ja, men de får vara med. Ja. Vi kommer varje lunch och äter. Ja, vi är så välkomna. Ja. Ja, det var blodsockret det. Men hur ska det gå med blodfetterna, det som läkarna varnar för? Det får vi se vid uppföljningen efter 3 månader. De flesta läkare och dietister som jag pratar med uttalar sig ganska säkert om hur typ 2-diabetiker ska äta. Men 2010 kom en rapport från Statens beredning för medicinsk utvärdering, SBU, kring vetenskapen bakom diabeteskosten. Den visar på något som till och med förvånade forskarna själva. Jag träffar Christian Berne, en av läkarna som gjorde utredningen. Och den sammanfattande konklusionen, det var ju att vi var lite grann överraskade av att det vetenskapliga underlaget ändå var ganska bräckligt när det gäller diabeteskosten. Och när det gäller kosten som lärs ut i Karlstad var underlaget än bräckligare. När det gäller extrem lågkolhydratkost så fann vi inga välgjorda studier över tillräckligt lång tid och tillräckligt antal individer. Brist på vetenskap är alltså grogrunden för kostdebatten. I 1999 års nationella riktlinjer för diabetesvården står att basen för all diabetesbehandling är kosten. När kostråden är en viktig byggsten i behandlingen av diabetiker, hur kan man då förklara att den här viktiga byggstenen är dåligt undersökt vetenskapligt? Ja, det kan man verkligen fråga sig. Och det handlar ju mycket om det att väldigt mycket av studiefokus när det gäller diabetes har varit inriktat på läkemedel. De pengar som ska bekosta koststudier, det är i allmänhet sådana som har fått från vetenskapsråd och stiftelser. Och de pengarna har ju bara varit en bråkdel av vad som satsats på bara ett enda läkemedel. Ett läkemedelsföretag kan lugnt lägga 100 miljoner kronor eller mer på en enda vetenskaplig studie. Men när Maj-Lis Elenius, en av våra mest ansedda livsstilsforskare, söker pengar så får hon helt andra summor. Ja, det största anslag jag har fått, det är 1,2 miljoner ifrån FAS, ett av våra stora forskningsråd. Och där har vi ett problem med klinisk forskning överhuvudtaget, att det är svårt att få finansiering till stora, långsiktiga studier. När jag för fram problemet till utbildningsministerns statssekreterare, medansvarig för forskningspolitiken, menar han att forskarna har pengar. Ja, det är väl i och för sig naturligt att forskarna vill ha mera pengar. Jag tycker att det är bra att de vill och att de också argumenterar för det. Men alltså, min bild är att det sker rätt stora satsningar kring just det här med kost och hälsa. Det finns både stora projekt och mindre projekt. Jag letar efter riktigt stora satsningar på kost och diabetes i Sverige. Sådana där i 100-miljonersklassen. Jag hittar Anti-Diabetic Food Center i Lund. De har fått drygt 200 miljoner kronor för att förebygga diabetes. Idag kommer du få äta en måltid som innehåller både kolhydrater och antioxidanter. Mm. Och du kan börja nu, så startar vi klockan. Här studerar man den traditionella sammansättningen av kosten, där kolhydrater är basen. De är bland annat intresserade av speciella fibrer som de har sett sänker blodsockersvaret och som på andra sätt verkar motverka diabetes. Vi är inte alls rädda för kolhydrater, utan det handlar väldigt mycket om vad det är för typ av kolhydrater. Återigen, kvaliteten. Så, då är du klar för ett nästa prov. Forskningen är ett samarbete med livsmedelsindustrin, bland annat bageriejätten Pågen. Det är ju så att vår riksdag och regering har ju på olika vis bestämt att forskare ska arbeta
i samarbetsprojekt med industrin. Och det är ju det som vi gör här. Forskningen i Lund kommer alltså inte att avgöra kostdebatten i Sverige. Jag letar efter bra oberoende forskning på diabetes och lågkolhydratskost. Det finns en databas över pågående kliniska prövningar i världen. Men där hittar jag bara små studier, varav en är den i Motala. Några stora studier hittar jag inte alls. Varsågod. Kul att se er. Och jag är så nyfiken på att höra hur det har gått. För nu har vi inte hörts på ett tag. De i Karlstad har nu ätit lågkolhydratskost under 3 månader. Tre har kommit till uppföljningen. Linda kunde inte komma. Helena orkade inte lägga om kosten för hon fick för ont i höften. Och Aina har hoppat av. Och jag tyckte det var roligt. Alltså jag har känt mig så motiverad när jag sett blodsockret. Hur det har sjunkit. Ja, jag har ju halverat mitt. Förut låg jag ju från 13 upp till över 20. Mm. Jag känner mig mycket piggare. Jag känner inte den där tröttheten som jag haft när blodsockret ligger högt. Uh-huh. Hur är det med sötsuget? Inget kvar. Jag var ju lite skeptisk innan så att jag är positivt överraskad faktiskt. Ja, jag är mycket förvånad. Jag var lite rädd att blodfetterna skulle påverkas. Och funderade mycket på det. Men det har du inte gjort. Utan det är snarare tvärtom att de har gått ner. På medicinfronten så har jag tagit bort 4 mediciner tror jag. Plus måltidsinsulin har jag tagit bort. Jag är väldigt förvånad över att resultatet är så stort på så kort sikt. Både blodsocker och andra värden och vikten. Hur mår du då? Jag mår bra. Ja, du ser ut att må bra. Ja. Mm. Gått ner 3 storlekar på byxorna också. Nej, men det är ju fantastiskt. För både Jonas och Kerstin har det onda kolesterolet gått upp. Men båda har samtidigt slutat med sina kolesterolsänkande läkemedel. Lisas onda kolesterol har gått ner. För alla tre har det goda skyddande kolesterolet gått upp. Lindas blodfettsvärden är helt oförändrade. Men precis som för de andra är hennes farliga blodsockertoppar helt borta. Ingen har fått skyhöga onda kolesterolvärden. Och det var ju att nu kan man ju knyta skorna utan att behöva sitta på en stol. Det gick ju inte innan. Samma sak gäller Helena och Kenneth. Efter flera år på den här dieten är deras blodfetter bra. En person som är med i löpet.